subtraktion kan ibland vara rätt klurigt, men har man lite trick för sig så kan man lösa ganska mycket som från början ser lite svårt ut och som man lätt kan göra fel på. Vi ska ta två exempel. Vi börjar med det här. 94 minus 37. Och det här kan man göra på olika sätt. Man kan ställa upp det till exempel. Men jag ska visa ett annat sätt där vi istället drar nytta av att vi vet att minus, det är ett räknesätt där man inte bara behöver tänka att man drar bort någonting. Man kan också tänka på att svaret på ett subtraktionstal, det är skillnaden mellan de här talen. Och för att få reda på skillnaden så kan vi faktiskt räkna upp lite baklänges. Jag ska visa hur det går till. Om vi utgår från det lilla talet, 37. Och så tänker jag att vi ska liksom ta oss upp till 94. Och då kanske det är svårt direkt att se hur mycket ska vi lägga på 37 för att komma upp till 94. Men om vi tar det lite stegvis så går det ganska lätt. Och då kan vi utnyttja att vi har bara tre steg upp till närmsta tiotal. Så jag tänker att vi tar ett litet skutt här upp till 40. Alltså tre steg upp här. Och sen är det ju smart då, istället för att ta hela vägen upp till 94 kan vi ta till närmsta tiotal. Som alltså är 90 här. Närmsta hela tiotal som är nära svaret. Och då tar vi ett skutt på 50 steg här. För att komma upp till 90. Så jag skriver plus 50 där. Då har vi tagit det lite i små steg. Först tre steg och sen tar vi ett stort kliv 50 steg. Och då har vi bara fyra steg kvar för att komma upp till 94. Så för att komma till 94 tar vi fyra steg till. Och då har vi lite så här skuttat oss fram på tallinjen kan man tänka. Att vi har tagit oss tre steg och sen tar vi 50 och sen tar vi 4. Och då har vi ju skillnaden mellan 37 och 94 om vi räknar ihop alla de här stegen vi tog. Alltså 3 plus 50 plus 4. Och det är ju betydligt lättare att räkna med huvudräkning. Att det blir 57. Och då har vi alltså svaret. 94 minus 37 lika med 57. Så tricket är vi skuttar oss fram på tallinjen med lämpliga skutt här. Vi tar ett till exempel. Och då skriver jag 54 minus 28. Och på samma sätt så tar vi att vi börjar med det minsta talet, alltså 28. Och så ska vi ta oss upp till 54. Istället för att vi tänker att vi ska ta bort 28 från 54. Så vi börjar istället i andra änden. Och det första steget för att komma till närmsta tiotal, det är ju att vi tar ett skutt på två steg så vi kommer till 30. Så vi börjar med plus 2. Sen vill vi ju komma nära 54, men vi tar det närmsta tiotalet innan vi kommer upp till 54 och det är ju 50. Så för att ta oss upp till 50, då behöver vi ta 20 skutt här på tallinjen. Och nu har vi bara 4 skutt kvar för att komma till 54. Så vi lägger på 4 och då är vi framme vid 54. Och då har vi skuttat oss fram här på tallinjen. Först 2 steg, sen 20 och sen 4. Det kan vi också ganska lätt räkna med huvudräkning. 20 plus 2 plus 4. Eller om man nu vill ta i den ordningen jag skrev. 2 plus 20 plus 4. När det är plus kan man göra i vilken ordning man vill. Men det blir ju 26. Och då har vi alltså svaret 26.